sådär, nu går vi banan då. Ja. Här är Eskilstuna bana. Klassiska gropen. Ja. Här var det bara varm. Yes, men det är en ny bansträckning säger du. Ja, de senaste gångerna. Ja. Så den, vi tar och kollar in den. Den är bättre. Det är du bra. Tycker den är bättre? Ja. Jag har inte kört den. Nej. Ja, vi kollar. Så här då. Här delar sig banorna. Här delar sig banorna. Du får berätta, vad är alternativet och vad är vanliga? Vanliga är lag 5 och alternativet in till höger, va? Ja, så vanliga alternativet. Ja. Den här vallen är lätt att hamna i när man kommer lite för fort. Är det så? Den här alltså som han pratar om. Jag provar. Det har du provat? Rekommenderar inte? Nej. Nej? Hej och välkomna till en ny video! Nu är vi i Eskilstuna. Ja. Och redo för en till tävling. Ja, exakt. Mm. Känns som att åka Silja Line, 2 dagars kryssning ungefär. Precis. Så nu har vi besiktat in bilen, vi har gått banan och ja, det är typ så långt vi har hunnit. Ja, vi ska bara kolla lite däcktryck och fylla på lite kylvatten som droppar. Yes! Ett bakdäck var katastrofalt dåligt från igår. Är det sant? Ja. Då tror jag att du upptäckte det. Yes. Och första start är om typ 30 minuter. Ja, du börjar. Ja, inte första hitet hoppas jag inte. Nej, men du kör före mig i alla fall. Ja, exakt. Ja, får vi se om vi lyckas, om du lyckas leverera som igår. Mm, jag har inte så höga förhoppningar, men det var länge sedan jag körde på den här banan. Ja. Så, ja. Ja, jag med, det var i mars. Ja, men för mig var det flera år sedan. Så vi får se hur det blir. Men ja, vi fortsätter när det börjar allting. Yes! Sådär då, nu är det snart dags för min första start. Jag har precis bytt om. Andreas håller på att värma upp bilen utanför. Ja, jag är hit 4. Jättenervös, men det går säkert superbra. Jag gjorde en hyfsad bra start, men sen när bilarna började komma upp bredvid mig, då skvätter det grus in i bilen, så jag fick grus i ögat. Så jag satt så här och körde med ett öga. Så det var lite jobbigt. Jaha, det är tillåtet att göra så. Skjuta in sten på de andra. Det var ju kanske inte med flit, det kanske var vi som hade en liten glipa där. Ja, jag tror jag täckte den i alla fall. Ja. Så nu ska du ut ditt första snart. Ja, det är lycka till! Ja, tack. Snyggt kört!
Hej! Etta! Ja, skönt. Ja, kändes banan bra? Ja, bilen känns bra, banan känns bra, starten var bra. Inga stenskott? Nej, inga sten. Skönt. Nej. Bra jobbat. Tack. Mycket bra. Yay. Ja. Så nu ska vi kolla igenom bilen och sen ska du ut i ditt andra. Yes, hur känns det då? Känns det bra? Känns bra. Ja. Det är väldigt så här löst grus, så det är liksom svårt att köra, men det var kul. Ska vi ta någonting? Kablar. Ja. Så här är det också på Volkris. Folk som behöver låna saker hela tiden. Och vi behöver också låna saker ibland, så det är tur att man kan ge och ta. Och det är alltid bråttom också, så jag förstår att det blir stressigt när man ska ut och så har man inte bilen ihop som fungerar. Så, ja. Men vi ska kolla igenom våran bil och hoppas att det inte är så mycket. Andreas såg här. Remmen som har hoppat lite. Men ja, vi tar och kollar igenom det nu. Så nu ska Henke och Andreas mötas här då, i deras andra hit. Och de ska ut om en, och en står där och en håller på och mickar här. Så. Är det något som inte stämmer? Ser det bra ut? Okej. Tror jag. Hoppas. Ja. Sådär då, det var inget fel på bilen. Hoppas vi, som vi har märkt i alla fall. Den verkar funka. Ja. Så, ja. Ja, det går snabbt. Ja. Och det är, vad heter det, de har ju vattnat, så det är lite geggigt, lite grusigt, lite allt möjligt. Ja. Så det är lite kontraster från igår ändå, det var ju inte så geggigt på förra. Ja verkligen, igår åkte vi på värsta liksom asfalts, kändes det som att köra auto. Ja men lite ja, så. Ja, en asfaltsbana, och idag är det verkligen så grusgrop. Ja. Ja.
Marcus här då i sitt andra heat mot Andreas. Andreas kom tvåa i sitt. Så ja, vi ska se. Jag ska ut alldeles strax i mitt tredje heat. Och ja, snart är det dags för final om det blir några. Så vi håller tummarna att man kommer på första eller andra plats. Så där, Andreas fick agera lite mekaniker här och hjälpa Henke och Mao, för Mao ska ut alldeles strax. Så ja, vi får hoppas att de får till det här. Jag vill inte svänga. Nej, jag såg det. Om man är här. Ja, snyggt kört. Tack. Det var kul. Ja. Tredje hitet kört. Vi får se vad det blir för final. Jag anfådde inte vara hitet för att jag glömde handskarna. Jag fick springa. Ja, var det därför? Ja. För högtalarna, de bara,
Andreas Rönnlöv står inte här. Vart är han någonstans? Han springer hämta sina handskar. Ja, men, ja, men då vet vi. Bra kört. Tack. Så Rickard, hur går dagen för oss tycker du? Sköter vi oss? Jag är jättenöjd. Ja, det är bra. Ja, jag har riktat den fram själv. Ja, det är lagom. Ja. En bra bil du sålde. Den var inte så bra när den kom från mig, men den vart bra nu. Den blev väldigt bra. Ja. Det enda jag gjort är att pissa i maskinen. Ja. Så resten var ju väldigt, väldigt bra. Ja, men väghållningsmässigt så är det också. Ja, det tycker jag. Så Andrew åker B, först in. Så får välja spår. Lutar åt ett. Jag är tvåa inne i A-finalen, så jag får väl ha ett eller två då. Så, nej. Idag ska vi gå vägen. Mm. Mm, nu är det dags. Nu, idag är det dags. Ja, jag tror det. Ja. Jag håller tummarna. Yes. Sådär. Här har ni tagit in lite pizza. Jajamän, absolut. Trevligt, det här ser riktigt gött ut. Ja, det. Ja, smaklig måltid. Tackar. Det var nog det. Det var nog det. Sådär, de hittade lite fel innan jag ska ut i min final. Så jag tror att ni hittade det innan jag åt det. Så, då ska Sandra ut i B-final. B-final, jag kom trea. Alltså jag såg absolut ingenting. Det kanske man kommer se på in-car-videon där, GoPro'n. Alltså det skvätte så mycket och det tog ett tag innan liksom vattnet hoppade igång. Så ja, det var lite svårkört. Men nu ska Andreas ut i sin A-final snart. Ska vi kolla pulsen på hand och se hur redo han är. Ja, vila puls 77 ungefär. Haha, är du taggad? Ja. Mm? Yes, yes, yes. Vad tar du för spår? Ett eller två kommer jag få. Jag väljer som nummer två. Yes. Så, ja. Ja, vi håller tummarna. Jag är också. Och jag skulle ge en spark från Pelle. Ja. Där kom den då. Lycka till. Tack. Nu ska Andreas ut i sin final.
vintern. Äntligen kom vinsten. Ja, det var länge sedan sist. Snyggt jävla kört. Tack. Jävla vår studsa flög. Ja, oh, vi såg det. Otroligt, alltså. Det var helt sjukt. Vi stod där och bara, gå inte sönder, gå inte sönder. Ja, fy fan. Bra kört. Tack. Sådär, nu är det dags för lite anbud då. Dags att se då, om vi får behålla eller om vi blir av. Vi är ju bara 5 bud och det är 18. Haha, ni fick behålla. Jag dör. Sådär då, då var dagen avslutad. Du har fått pris, yes. Jag har fått pris. Vi har fina priser. Jag vann i värsta verktygsväskan. Det var bra. Ja. Vi har fått behålla bilen. Och det roliga var för att jag filmar ju det här. Och så hör jag bara att Henke går förbi mig och bara, ha, ni får behålla bilen. Och jag fattade ingenting. Jag tänkte att de hade snackat ihop sig, typ att han skulle lägga eller något. Så jag fattade inte. Men då visste inte vi att Henke hade lagt på vår bil. Så han gjorde det som... Han gjorde alla ett bil för att vara schysst och städa lite. Och så just det som dras. Ja. Så det var ju tacksamt. Bilen med hem. Yes. Byingen får med sin bil hem. Ja. Ja, det är väl typ så läget är. Ja, och inga nya bilar. Nej. Så nu packar vi ihop här. Och tack för att ni tittar på den här videon. Ja. Eller hur? Yes. Nästa helg blir Skepptuna, så likea, kommentera och prenumerera för att inte missa någonting. Exakt, och då får ni följa med på vår nybyggda coola bil. Ja, det blir roligt. Ja. Så vi hörs, hej då! Hej!